وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شفتوا لكم الستة شفتوا ده. Jag lägger min jacka här för jag ska gå och göra oros. Jag ska ta min oro. Sen tappar jag bort den. Jag härmar jag. Jag kollade aldrig upp det. Jag var rädd med nästa sak. Det är samma som Kimmo. Men han kollade upp det och berörde sig. Det kommer och går sånt. Sen senaste jag var ansträngd en extra. Sen häromdagen när jag satte mig på det. Så jag hoppade. Vad heter den bollen som... Jag vet inte, det är som vatten går runt. Det blir jobbigt med fast. Så som att det kommer gå bra, det bara att jag inte blir ansträngd. Bara vila den nu några dagar. Ja, det var fint. Det spelade lite roligt. Då hade jag slutat spela. Jag lägger den här så vet du att det är upptaget. Jag slutade spela på grund av det. Jag kan spela fotboll. Ja, alla ska. Alltså just knät. Alltså just. När det är kors. Men ja, det var mitt på sommaren. Jag skulle bli så att jag tänkte att jag skulle bli den fastnade. Den fastnade i gräset som den landade. Så hela den landade på knät. Jag kollade aldrig ut. Jag kommer inte istället göra det för att jag är rädd för det. Jag hatar sånt. Han berättade till mig hur de gör det. Så när ner han och jag kom med det här och sen han kom ut med på. Ja, det är jag kommer aldrig kunna spela någon. Alltså just det här bror, man kan spela. Men man ska inte anstränga sig för det. Vi kommer få sitta längre hit. Vi är bakom linjen. Jag är inte bakom linjen. Det står upp. Ja, när man står bakom. Så vi tar... Okej? Fortfarande där uppe. Det var där för 2 timmar sedan. Ingen var där. Exakt. One time. Sarada som helst i detta området. Sarada som helst i området. Någonting varje dag. Bro, det är ingen av oss alltså, som gör sånt här. Alltså det är ingen man känner som gör sånt här. Let's check his underwear. Yeah. Det här har jag gjort. Det ser kanske i någon månad, men de har med varit på min son. Och sen mina grannar.
Can't you take me سنة لا انت برا Okay, what officer انت عمر جيب السيف هذا Det ska till... Ja, innan imorgon. Vill du köra med där? لا jag kan inte. Jag tänkte att du ska få de sakerna av mig. Så kan du kolla på dem. Det som passar. Där jag kommer tillbaka. Förfölj. Kör. Nej, iftar. Vi har åt en timme sedan. Vi äter. Iftar är... Ja. Varför du kan inte komma? Please, but Äter du inte? Det är inshallah. I saw it. No, this way. Det är du inte? Hoppas att vi med många iftar. För att få kompa att ni har men också kan många iftar på inte imorgon inshallah. Imorgon. Wait, hold on. Idag ska jag prata bara arabiska. Jag ska bara prata arabiska. Om ni förstår inte, Han kan prata. det är inte mitt fel. Arabisk, فلوس. Ja, de släpper mikrofonen. Vi slutar prata med varandra. Bra, pojkar. Vi kommer att börja nu, inshallah. Vi kommer att sitta och vara lugnt. Om ni vill leka eller spela så ni kan gå och sitta andra sidan. Men om du ska gå dit så det betyder att ni följer shaitan där. Ingen bryr sig. Ja. Han är shaitan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين والعاقبة للمتقين وأصلي وأسلم وأبارك على نبينا محمد الصادق الأمين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أولا وقبل كل شيء نحمد الله سبحانه وتعالى الذي
بتوفيق منه جمعنا في بيته، لأن المسجد هو أحب البقاع إلى الله سبحانه وتعالى. أحب البقاع إلى الله المسجد. وبيت الله جل وعلا إنما جعل للصلاة والذكر وقراءة القرآن وقيام الليل وكل الأعمال التي يرضاها الله جل وعلا. Först vi tackar Allah subhanahu wa ta'ala som gjorde att vi ska samlas i hans hus. Och det är inte för att vi har tid eller vi har möjlighet eller vi kan. Men Allah subhanahu wa ta'ala som ser vad vi har i hjärtat. Och det är Allah subhanahu wa ta'ala som gör det lättare att vi kommer i hans hus. Och Allahs hus, det är bara till att man dyrkar honom, till salat, till att läsa Koranen, eller lära Koran, även att lära arabiska för att kunna läsa Koran och förstå Islam. Och det är allt som man måste göra, det är allt som Allah vill och tycker om. Man ska inte vara som gister, att komma till moskén som gister bara. Ber, hejdå. يعني ليس من اللائق أن يكون القادم إلى المسجد كالزائر، يعني زيارة يقضي صلاته ثم بعد ذلك يذهب. Nu efter iftar, som har alltid här, som har gjort det iftar, det är bara några stycken som har städat och en bror som har tvättat allt som vi har använt. Och vad gör de andra? Det är bara Allah som vet vad vi har i åsikt, vad vi har i nia. Men man måste göra tävling till att jag ska vara först att städa. Jag ska vara först att ta bort allt som är smutsigt från moskén. Och alla moskén som finns i världen, det finns hela tiden folk som påminner hela tiden till man blir trött. Vi ska inte göra som andra plats, att det ska stå där en vaktmästare som väljer vem ska komma in och vem ska gå ut. Det är Allahs hus. Vi alla Allahs gäster. النبي صلى الله عليه وسلم ذكر في الحديث حديث جميل، أسأل الله أن يوفقني أنا أولا لتطبيقه وأنتم كذلك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له نزلا كلما غدا أو راح. Tänk att du fick inbjuda från en rikaste människa i hela världen. Han ska bjuda dig. Han kommer att skicka helikopter till dig eller en speciellt flygplan. Och du ska flyga till där han bor i hans palats. Vad kommer du få från honom? Vilken mat ska han servera till dig? Han är rikaste människa. Men Allah subhanahu wa ta'ala som är den rikaste, du fick inbjuda från Allah varje gång när du går till moskén och du är tillbaka. Vad gör man i moskén? Omar, vad gör man i moskén, Omar? Ber, eller lika med mobil, eller springa, eller vad? Man går till moskén för att dyrka Allah, för att göra salat. Varje gång du går för att göra salat och du är tillbaka, du fick inbjuda från Allah i de dagar.
Och sen varje steg, när du går till moskén, en steg tar bort dina små synder och en steg du fick belöning. Tänk om någon som var bror Linus, som åker buss varje dag för att komma till salat. Och Izzuddin Abu Muhammad, han bor där uppe, han kom ofta, ibland. Det står i en hadith att profeten sallallahu sa, de som hör adhan och de kommer inte till salat, deras salat är inte accepterat bara om det finns någon hinder. Man är sjuk, man har barn, man är upptagen med någonting. Men om man har tid, kom till moskén. Kom och gör salat. Jag brukar räkna denna lokalen inte som moskén, waqf, en lokal. Men att känna hasanat, det är samma sak. När du kommer och ber med jama'a, det är samma sak när du kommer och ber i den stora moskén, man kan säga. Det är bara moskén, det är inte till någon företag, man betalar hyran, men det är hasanat som man behöver. Speciellt under begrävningsplats. Och det är därför man måste kämpa och göra allt som man kan mot shaitan och mot sitt nafs. För att nafs vill inte. Ja, jag kan inte gå till moskén för att det blir final, Barcelona och Real Madrid. Ja? Sen du tittar på matchen, Barcelona och Real Madrid. De vinner. Vad har du vunnit? Ingenting. Men om man kom till moskén, som jag sa, varje steg, ta bort synder, små synder, och en steg du fick belöning. Och att ber med gruppen, du fick 27 daraja. Om du ber själv hemma, utan ursäkt, du fick en daraja, som profeten berättade i hadith. Om du vill ha 27 belöning hemma, hur många salat ska du göra hemma? 27 gånger. Men här med jama'a, bara en gång. Du fick 27. Allah, han är mycket generös. Och jag tror alla vet, när profeten gick upp och sen kom ner, för att salat var 50 salat. Vi skulle be 50 salat. Men profeten, alaikum salam, profeten har bett Allah att det ska bli bara 5 salat. Men belöning är som 50 salat. Så vi ber bara 5, men som vi har bett 50 gånger. Och den dubbel belöning, du kan inte hitta på något religion eller någon tro. Bara islam. Imorgon, jag har tänkt att bjuda några bröder för iftar. Men jag har blivit sjuk. Fick jag belöning eller nej? Fick. Det är åsikt. Det är den åsikt. Åsikt. Men tänk om du tänker att göra haram. Men du har inte gjort haram. Du fick hasanat. En hasanat, man kan säga. Men om du har gjort någon goda gärningar som Allah tycker om, det blir 10 gånger. När man läser Koranen, profeten sallallahu sa, jag säger inte alif lam mim är bokstav, men alif bokstav, lam bokstav och mim bokstav. Så det betyder, om du säger alif lam mim, så det är 30 hasanat. Om du säger Bismillahirrahmanirrahim, vi har redan pratat om i arabiska lektion. Hur många hasanat fick vi? 190. 190. Bara Bismillahirrahmanirrahim.
Om du läser hela Koranen, hur många hasanat? Mer än 3 miljoner. Det är lika mycket som du lyssnar på det. Det är samma sak när du lyssnar. För de som kan inte läsa Koran på arabiska, men bara om man lyssnar. Sahaba radiallahu anhum, de brukar läsa hela Koranen, speciellt under Ramadan. De 10 dagarna, första 10 dagarna, mer än 2 till 3 gånger. Hur många gånger har ni läst Koranen? Vi kommer att hämta en stark vaktmästare som står där vid dörren. Den som har läst Koran en gång, han kan gå. Men den som har inte läst, han måste stanna till han läser hela Koranen. Nej, de kommer att gå på andra dörren. Ja. Jag har sagt vid Maghrib salat. Det är en bror som nästan alla känner som bor här i Niro. Men han vill inte att vi säger hans namn. Och det är Abu Zaid som pratade om honom igår. Han sa att vi hoppas att han kommer att bli muslim. Jag pratade med honom idag. Jag sa till honom, det är dags att säga shahada. Att komma till moskén och säga shahada. Men han sa, vem säger att jag har inte sagt shahada? Så han har blivit muslim förra veckan i Göteborg. Han jobbar här någonstans. Så många som känner honom. Okay. إن شاء الله أسألها عماد إذا تحب تكون في الصورة ولا لا. Det är först. Och sen andra, det kommer en svensk tjej som ska konvertera till islam. Inshallah. Hon kommer här. Hon ska säga shahada. Vi gör dua till henne. Allah subhanahu wa ta'ala. Hjälp henne att stå stabil i islam. Och bli en bra muslim, inshallah. Är det någon som there is someone who cannot Swedish? All can Swedish? Arabish? Khalid översätta till. Inshallah, vi visar respekt. Okej? Inshallah kommer att säga shahada. Och sen hon ska dit, inshallah. ها؟ خلاص. غير هذه كمان. هذاك في غيرها هيك. Och det är ingen som ska snälla, ingen som bilder alltså, eller ta bilder eller någonting.
He cannot say or he. Det betyder inte att det var tvingat att göra någonting. Det var bara här i hjärtat. Det står att islam har en svensk religion. En reform kan ta 4 år för att kunna praktisera och bygga och lära sig. Kommer att bli helt komplett. Ingen av oss som sitter här kommer att kunna försöka göra svaret. Det första steget man får, det är shahada, att vittna att det är Gud som man dyrkar och profeten Muhammed som man för. Sen det har tid. Det är tids lära. Vi behöver inte göra allt på en gång. Det är okej. Men först måste veta när du säger shahada, det är som du föddes. Ni föddes. Du får göra 0 sint. Okej? Ska du säga efter mig? Just nu? Ja? Idag? Det är du som bestämmer. Det är ingen som tvingar dig. Legitimation på mig. För jag pratar med mina... Som du vill. Som du vill. Okej? Ja. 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 Jag ska bara berätta. هي مترددة وهذا أمر عادي. Det är helt normalt att man är under panik eller tvivel. Men hon kommer och säger, det finns många videor och många systrar som har konverterat till islam. Kan ta kontakt med dem så det blir ingen konstighet. Och då är välkomna där du vill. Här, denna moské, eller andra moské, eller vad som helst. För att Allah finns där uppe, men han är med dig överallt. Okej? Varsågod. Vad sitter våra följer? Öppna vägen. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله
حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا تراصوا واعتدلوا حالوا بين المناكب والأقدام سد الخلل سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سلام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أنا
استووا تراصوا واعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف
ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله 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 أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا
وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها وبينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Jag vill bara be er att göra dua under sujud till ung bror som har cancer. Han lägger i sjukhuset i Marocko och hans syster hon har bett er att göra dua för honom. Och Allah skydda honom och vara med honom inshallah. Allah akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه